Bergvärme i Sollefteå AB är ett certifierat borr- och installationsföretag. Vi utför allt ifrån projektering till färdig installation inom berg och jordvärme och vatten. Allt i egen regi. Vi ordnar installationen även om huset saknar källare eller vattenburen värme tidigare. Privatperson, bostadsrättsförening eller installationsföretag. Här får du uppleva riktig kundomsorg, eftersom en nöjd kund är en mycket viktig del av kvalitetsbegreppet för bergvärme i Sollefteå AB. Välj bergvärme om du som vi värnar miljö och ekonomi. Kom ihåg, Bergs värme varar.